Litteratur, 23, 4 kursen, PDG 678. Mitt bidrag för missat litteraturseminarium. Då vill jag först börja med att prata om antal spelare. Zero player game, till exempel att på en fönsterruta se regndroppar, cirkla ner, eller i en bäck, löven, och se vilket löv som vinner. Det finns ju ingen påverkan från en tänkt spelare, utan det är ett rent tidsfördriv. Intressant, inte tänkt i de banorna tidigare att det är ett spel. One player, man spelar mot reglerna eller mot slumpen, patiens, kortspel, liknande, solitär med kulorna. Alternativet är mot en dator, och då är man, kan man någonstans fråga sig om man är inne på one and a half player också någonstans. Det finns en beröringspunkt där i alla fall. One-sided, man spelar som ett lag. Vi hade ju Pandemic som ett exempel. Till lärsituationer så är det frågan om inte det är mer givande att spela mot en simulerad motståndare, alltså liknande one player mot en simulerad motståndarlag. Inte minst för att kunna styra spelet och lärutgången möjligtvis. Multiplayer-spel. Där finns ju en risk för det som boken benämner som kingmaking. Kingmaking innebär då att någon som är logiskt eliminerad, alltså spelar som inte har en chans att vinna, kanske går ihop för att se till att en annan inte vinner i alla fall. Det här är ett problem i multiplayer-spel som man måste ta hänsyn till när man designar dem. Det kan få många oönskade effekter. Ja, då ska vi se. Sen kommer vi vidare in på tiden, tror jag det. Då har vi längden av spelet. Längden av spelet kan delas in i olika kategorier. Vi har först atom. Det är en enskild händelse i ett spel. Ett drag i ett schackspel. Att en enskild spelare får sina kort i ett kortspel. I poker, beroende på om man spelar Texas eller vad man gör. Eller att man drar nästa kort i Texas. Det skulle kunna vara en atom. Game är en hel runda till spelet tar slut. Alltså en hel omgång Texas med alla korten på bordet, budgivning och så vidare. Session. Ja, man bestämmer sig att vi ska spela en kväll eller för 2 timmar. X antal omgångar. Det är en session. Kampanj jämför med en fotbollssäsong. Man spelar många olika matcher under säsongen, men någonstans så vägs det ihop i tabell till exempel. Kampanj, eller det var kampanj. Match, man bestämmer att man spelar först till 2. 3 matcher är på bordet. Den som vinner 2 har vunnit, så man behöver inte spela alla. Man skulle kunna jämföra med schack här. Det finns lite olika möjligheter inom schack. Bland annat så har man valt att införa en klocka och därigenom kan styra längden av spelet genom tiden. Och det visar sig då att det blir 2 helt olika spel i samma med samma grundregler. Blixtpartier, det finns speciella turneringar för det och en speciell rankinglista. Och här skiljer sig även då mellan hur västvärlden och östvärlden, gamla forna öst, spelar schack. Heuristik, kunskap, förmåga, färdighet.
I ett spel ska det finnas möjlighet att bygga kunskap, att sakta bli bättre, för att genom att öka sin färdighet. Schack är ju ett exempel på det här, där kunskapen är ju själva syftet med att spela någonstans. One player game är ju oftast som går att styra då. Lite grann det här också. Risken där är ju att man till sist inte finner någon utmaning. Så länge någon annan spelar så finns det alltid en utmaning. Barnskunskap, det är alltså grundkunskapen du behöver för att kunna spela spelets grundläggande regler. Det finns en djupare kunskap, och det är att kunna fler dimensioner av spelet. En passang, rokad, kanske alla regler i ett traditionellt brädspel. Och det är bra om en spelare i ett spelgäng har den där som kan förklara och styra upp. Och jag vill då lägga till expertnivån, där man kan bli utmanad som spelare. Man kan undersöka nya möjligheter inom spelet. Och man kanske kan utveckla spelets grundidé genom att vara på denna nivå.